Ja, en av Miljöpartiets hjärtefrågor, vilket osökt ger oss en anledning att visa ett klipp från sociala medier. Vi kollar. Ja. Vad är du? Jag heter Folke. Och du är? Feminist. Bra! Är det så att Folke Bjurberg kan vara Sveriges yngste feminist? Han är bara 2 år. Och vem är det som ligger bakom det? Ja, men det är ju hans duktiga storebror Vincent, 16 år gammal, som drillar hårt.